Men god morgon på er. Hoppas det är bra med er och att ni inte har smält bort. Jag är faktiskt ledsen, men jag har smält bort en smula. Jag tvättade mitt hår för 2 dagar sedan. Det kan man nästan inte tro nu. Jag har faktiskt köpt lite nya hårprodukter. Apropå det här med hår. Som jag tänkte ska visa er. Jag har en stor kartong från Apohem. Hej! God morgon! Där vaknade Victoria. Så, jo! Det var nämligen rea på Ida Wargs produkter. Och jag älskar ju de här. Ska vi se, jag behöver ha briller på mig här. Tjofadritten. De här två. Det är ju i den här serien Moisture. Så, shampoo och balsam. Och det här är 500 ml. Jag slog till på det för att det var så himla bra pris på det. Ja, men det är ju så. Shampoo, balsam, duschkräm, body lotion, allt sånt där. Det gör man ju av med. Det är ju förbrukningsvaror. Så att där har jag absolut inget problem att köpa stora förpackningar. Köpte faktiskt 2 stycken stora shampoo. Och så köpte jag ett litet balsam också. Jag tänkte att det här kan Victoria ha i sin dusch då. Och sen i samma serie köpte jag det här hårserumet. Och det var faktiskt Frilsan som tipsade om den. Hon gjorde en video med massa favoritprodukter som hon hade. Och däribland det här serumet. Och då tänkte jag, då passar jag väl på att köpa det också nu då. När det var på bra pris. Åh. Det är som en liten kräm. Det ser nästan ut som en duschkräm. Och den här doften alltså. Det är ju kolaremmar. Åh. Börjar vi i topparna då? Tänkte, då kan jag ha i det här nu då och se hur håret beter sig. Mm. Alltså doften är ju gudomlig. Jag älskar ju den här kolasöta fudge-doften. Oj, oj, oj. Ja, men den kändes skön. Mm. Håret blev lite glansigt, va? Det var fint. Utan att bli fett. Åh, vad skönt. Sen köpte jag ett annat shampoo och balsam. Och det är det här. Pro Growth. Och det ska alltså stimulera hårväxten. Jag har under några månader använt mig av ett annat shampoo och balsam. Som ska stimulera hårtillväxten. Och jag tycker banne mig att mitt hår har blivit tjockare av det. Jag har inte riktigt trott på så här produkter förut. Men i och med att det funkar så bra så tänkte jag. Då kan vi testa det här då. Är det någon som har testat det här? Får ni gärna berätta vad ni tycker. Sen köpte jag lite billigare produkter också då. Då köpte jag Gliss. Då körde jag Hair Repair och det var både shampoo och balsam. Och sen så köpte jag det här moisturizing shampoo och volym balsam. Ska vi se hur de här doftar då. Åh, vad doftar det här? Banan! Tycker jag i alla fall. Vad ska det dofta? Det ska dofta marina alger. Ja, typ som banan. Ungefär som man säger så här. Vad smakar krokodil? Vad smakar orm? Ungefär som kyckling. Så ungefär som banan doftade det. Peony flower. Wow, pion. Kanske inte riktigt, men doftar väldigt blommigt och gott i alla fall.
Nu ska vi dofta på det här också. Men dofta på allt. Känner ingenting. Känner ingenting. Ja, balsamen doftade ingenting. Men schamporna. Ja. Men det var det. Jag ska ta och göra mig i ordning lite grann bara. Vi ska ju som sagt. Vi ska bara vara hemma. Vi ska tvätta. Försöka röja. Bära ner massor med tomma kartonger i källaren. Det är ju väldigt skönt faktiskt att få bort. Det är säkert 35 kartonger som skulle behöva bäras ner då. Jag har ju en klänning som är röd, rosa och grå. Är det någon som känner igen den här klänningen? Den där klänningen. Jag tror den är 20 år gammal. Jag köpte den på Lindex. Och det här är ju typiskt, typiskt min typ av klänning alltså. Den här är ju storlek 42-44. Och idag skulle jag ju dra 50-52 i klänning. Så att det kan vara bra att hålla det i sitt medvetande tycker jag. Hur klädesstorlekarna har ändrats genom åren. Är det fler än jag som har upptäckt det? Idag är jag ju 57 år och det är helt okej för mig att vara en blommig tant. Men jag har varit en blommig tant sedan jag var 25. Alltså jag älskar blommigt. Så den här var liksom inte speciellt modern ens när jag köpte den. Jag var den enda i min bekantskapskrets som köpte den här klänningen. Mönstret kommer tillbaks. Jag lägger in en bild här på den klänningen som jag såg för några veckor sedan. Som fanns på Lidl. Och vi ser med ni också likheten. Det här är en sån klänning som jag har på somrarna. För att materialet är så himla skönt och det är bara att dra på sig så sitter den bra. Jag behöver liksom inte tänka någonting när jag sätter på mig den här klänningen. Och såna kläder, de använder man och tvättar och använder och tvättar. Det spelar ingen roll om folk tycker den är ful. Eller inte tycker att de skulle aldrig köpa en sån här klänning. Eller det här är inte modernt. Det spelar ingen roll. Jag känner mig så jäkla fin i den här klänningen. För jag älskar den. Och jag tänkte just så märkligt det är just med kläder, hur vi förhåller oss till kläder. Va? Och ibland så vet vi inte riktigt vad vi tycker om någonting. Men ibland så blir det verkligen så här att men den här, jag kommer aldrig göra mig av med den här klänningen. Och bevisligen så funkar ju storleken år efter år efter år. Det är ju positivt. Den är faktiskt nästan större. Nu. Den är faktiskt större nu än när jag köpte den. För att jag tror jag har smält bort här lite nu på senaste tiden. Men detta om detta. Så vi måste ju börja med. Vi måste börja med facet. Skönt. Okej. Var ska jag börja? Vad ska jag göra? Ögonbryna behöver jag börja med. Och ni var flera som skrev att ni hade saknat mig. Va? Jag trodde inte ens ni märkte att jag var borta lite grann. Gud vad gulligt. Alltså, ja, jag är innerligt tacksam för det. Det kändes jätteroligt. Jag ska berätta vad som har hänt också. Jag stänger av, jag är färdig bryn. Jag kan inte prata samtidigt. Jag kan inte prata och tänka samtidigt. Så jag blir jätteglad när ni säger att ni saknar mig och att ni välkomnar mig tillbaka. Vad det är kul att se mig igen. Jag ska ta fram någonting och påbörja min sminkning medan jag pratar lite grann. Den här kändes lite väl orange. Gjorde den inte. Det där är inget kul. Den där är kul. Ska jag ha de här kanske? Sugarpill. Sugarpill, det är ju ett amerikanskt märke. Där man fyller på sina egna färger. Och det har ju jag gjort här nu då. Och sen så. Här är det 5 stycken. Men här har jag ju. De här färgerna som skulle passa. Väldigt bra. Va? Ser ni? Ja, det är klart ni gör. Jag har även den där rosa. Och den där och den där röda. Jo, det får bli den här hörni. Jag är lite, mår lite illa och lite så här ischlig. Jag behöver dricka mer. Jo. Det har varit lite jobbigt.
Det har hänt saker här hemma. Jag kör Revolutions bas. Det finns ju en anledning till att jag inte varit så aktiv på sociala medier här under en månads tid ungefär. Bara det att flytta är ju jobbigt, och det tar ju tid innan man kommer i ordning och sådär. Men utöver det, och så även det var lite jobbigt för Victoria precis efter studenten. Just så här med att veta vad hon skulle göra i höst och vad hon ska plugga och hur hon ska plugga och sådär. Vad hon kommer orka med och sådär. Och hon vill läsa på komvux. Men vi vet ju att hon kommer inte kunna plugga på heltid. I alla fall inte till att börja med. Så att 25% kanske då. Och så är frågan då, vad gör hon på övriga tiden då? Det är sådana där frågor som vi har... som framförallt hon har funderat på. Och jag har försökt hjälpa henne med. Men hon måste ju själv känna efter vad hon vill. Jag kan ju inte säga att du ska plugga eller du orkar inte plugga. Utan det är hon själv som måste vilja. Hon har ett jäkla jävlar en amma. Så om hon bestämmer sig för någonting, då blir det så. Vinnarskalle skulle man kunna säga att hon har. När hon är peppad på någonting. Men det är stora frågor såklart. Och det är... Jag minns ju själv när jag gick ut gymnasiet, just när känslan av att från då den här, vi säger, samhörigheten, eller man har befunnit sig i ett sammanhang, till att helt plötsligt bara stå där själv. Det är ju stort. Man kastas ut liksom i vuxenlivet på något sätt. Man måste hitta nya vägar och gå vidare. Men så att nu, det löste vi. Nu har vi en plan. Jag är ju väldigt nära... henne, eller vi är väldigt nära varandra rättare sagt. Och mår hon dåligt så känner jag av det. Och man mår ju inte bättre än sina barn, såklart. Barnen är ju, man vill ju hjälpa dem så mycket man kan, stötta dem, vägleda dem. Så att min tid och energi lägger jag då gärna på henne. Tills hon vet vilken väg hon ska ta. Men det har vi löst nu. Men vi hann inte mer än lösa det. Hon flyttade hit. Installerade sig med kaninerna och sådär. Och sen så kände jag på Ajax kinden som han hade problem med sen tidigare. Då. En tand han hade problem med. Det hade ju dock sett bra ut då när vi var på senaste kontroll då. Men då upptäckte jag en likadan böld som tidigare. Så jag sa det till henne att nu har det kommit tillbaks och det här kommer inte gå. Vi vet ju det att när kaniner får problem med tänder då behåller man dem inte. Man kan inte ha kvar en kanin med dåliga tänder. Vi var till veterinären på måndagen. Och hon sa ju det att det går inte. Vi måste ta bort honom. Hon sa det att en kanin med dåliga tänder, det är värre än om vi amputerar ett ben. Det är djurplågeri att ha honom kvar. Och jag var lite beredd. Victoria hade nog hoppats. Att det kanske skulle gå ta bort tanden eller slipa ner eller någonting. Men veterinären sa att det kommer bara fortsätta. Ni har fått behålla honom nu i 2 månader. För första gången vi upptäckte det var ju vid påsk då. Och Ajax var ju en väldigt speciell kanin. Det var ju vår första kanin. Han har lärt oss allt vi kan om kaniner. Det har ju varit Victorias bästa vän i 4 år. Väldigt klok kanin. Mer än en kanin skulle jag säga. Men att förlora ett djur. Ni som har älskat ett djur. Och förlorat ett djur. Ni vet ju. Det spelar ju ingen roll
om det är en hamster eller en kanin eller hund eller katt eller häst eller en guldfisk. Alltså har du haft en relation med ett djur, då vet du vad jag menar. Alltså ett djur har så himla stor personlighet. Djur ger ju hela tiden. Ett djur lyssnar alltid på dig. De tröttnar aldrig. Man kan tjata om samma sak om och om igen. Och de bara lyssnar. De är alltid glada när man kommer hem. Det spelar ingen roll om man har varit borta 5 minuter och varit med soporna. Så blir de lika glada för det. Alltså djur bara ger och ger och ger. Och de läker också. Och han har ju då hjälpt henne genom, ja men, tuffa skoldagar många gånger. Så det har varit tufft alltså. Så vi har, ja, vi har pratat mycket. Nu har vi bearbetat det här och vi vet hur vi ska gå vidare. Elsa har ju aldrig varit ensam kanin. Hon kom ju direkt till oss från uppfödaren med sina syskon och sin mamma. Så hon tycker ju att det är tomt. Ajax, han var ju van att vara ensam kanin. Han var ju ensam med oss i 2,5 år. Han visste väl inte att han var en kanin. Ja, nej, så har det varit. Men vi kommer klara det här. Men ja, då vet ni. Nu har vi Elsa kvar. Hon undrar ju var Ajax är. Men hon kommer klara det här. Vi upplever inte att hon sörjer ihjäl sig. Vi upplever inte att hon har varit jätteledsen. Hon äter och dricker och hon är ute och busar i Victorias rum. Och hon är lugnare, är hon. Men det vet vi heller inte om det kan ha berott på den här värmen. Och det är bara bra att hon har varit lite lugnare. Vi har ju inte varit ute med henne på någon promenad de här dagarna. Faktiskt, Victoria har ju ett jättebra rum. Det ligger åt rätt håll om man inte vill ha in värsta solgasset. Så att hon har haft persiennerna fördragna och fläkt igång. Men det har ju varit varmt ändå såklart. Men vi märker ju att hon har varit lugnare. Men det kan faktiskt ha att göra med vädret också. Och så fall är det ju väldigt klokt av henne att ta det lugnt. Men det är klart vi vet att i längden så kommer ju inte hon klara sig utan en kompis. Ja, så det är klart hon ska ha en kompis framöver. Allting har sin tid. Ja, ett elände det här med djur. Det bästa som finns och sen är det även det jobbigaste som finns. Jag ska prova den här lite beige. Jag vet inte riktigt hur den blir, men vi provar. Det blir som en liten skuggning, ja, men det blir väl bra. Nej, allting blir inte alltid som man har tänkt sig. Och självklart är det ju så med de som dör och lämnar oss alldeles för tidigt. De skulle vi ju gärna ha velat haft kvar, eller hur? Att någon dör för tidigt, det känns inte som att det är... som att det finns någon mening med det. Alltså att någon blir väldigt, väldigt sjuk... eller dör, det ser inte jag som att
att det finns någon mening med det också. Jag skulle gärna hoppa över den erfarenheten. Att få någon närstående som blir allvarligt sjuk och dör. Eller blir svårt skadad eller någonting. Det tillhör livets gång. Man kan inte ta någonting för givet. Man kan inte ta någonting för självklart. Absolut. Det gäller att inte skjuta upp saker som man vill göra. Att göra det man tycker är roligt. Det man tycker ger en någonting. Att fokusera på sånt man tycker är kul och strunta i annat. Göra mer av det man tycker är roligt och mår bra av. Och ägna sig mindre åt sånt som inte ger en någonting. Och det innebär både när man håller på med saker och människor. Ägna inte dina tankar åt sånt som du mår dåligt av. Omge dig med goda människor. Omge dig med bra konton ifall du nu är på sociala medier. Följ bara personer som du blir glad av att följa. Inte personer som du känner dig avundsjuk på. Eller som ger dig dåligt samvete. Eller som ger dig ångest. Eller som gör att du inte tycker om dig själv. Eller att du tycker du är ful. Eller att du skulle vilja ha ett annat liv. Ta bort dem. Planer kan man definitivt ha. Vi hade ju planer, vi hade drömmar när det gäller Ajax. Så blev det inte så. Nu kommer vi behöva göra nya planer. Man måste hela tiden rätta sig efter det som händer, efter omständigheterna. Planer är väl bra att ha. Så att man har styrfart och man har en riktning. Man har mål, man har drömmar. Men man får ju vara beredd då på att planer kan gå i stöpet. På grund av att omständigheterna förändras. Då gör man någonting åt det. Tycker jag i alla fall. Kan du berätta om något djur som du har haft som har varit dig väldigt kär? Vad som var speciellt med det djuret? Hade det några tokigheter för sig eller några andra roliga saker för sig? På vilket sätt var den speciell? Det får du gärna berätta. Jag har ju haft tre hundar. En hund i familjen då. Och medan hon fortfarande levde så köpte jag en Newfoundland Matess. Svart, jättefin. Björn. Och hon och jag, vi var väldigt, väldigt tajta med varann. Hon var en väldigt, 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 väldigt bra vän. Hon hade problem med sina ben, ungefär som jag har. Ont i knäna. Och jag tror faktiskt, banne mig, att det är en typ av artros, fast för hundar. Osteokondros heter det. Det var revbensbrosket som slets ner i hennes leder. Så att liksom, ja, men lederna gick mot varann och gjorde jätteont och svullna upp och sådär. Och det är så det känns i mina knän. Då fanns det något tuppkamskoncentrat man kunde spruta in. Så hon var in då på behandling med jämna mellanrum och fick det där tuppkam insprutat i sina leder, och då blev hon lite bättre, fick lite mindre ont. Men det är klart, hon hade ju alltid ont. Så att henne fick jag tyvärr ta bort då när hon var 7 år, för att nej, men hon hade fått ont helt enkelt.
Och sen skaffade jag Freja då, en engelsk springer spaniel. Åh, de är så fina. Tycker ju om det där utseendet på hundar, alltså. Mm. Väldigt, väldigt fina hundar. Och ja, vi hade också en otroligt speciell relation. Man får ju ofta en väldigt speciell relation med sina djur, men hon var väldigt tajt med min mamma också. Så att när mamma då fick cancer och började bli dålig då av sin cancer och låg på hospice, då tog jag ledigt. Tog vård av anhörig då. Och ja, men bodde med mamma ute på hospice. Hon fick ett stort rum och en säng. Och då var ju faktiskt Freja med där. Väldigt, väldigt klok hund. Men hon blev också dålig sen. Vi tog ju bort hennes livmoder. Hon fick livmoderinflammation. Och hon blev opererad flera gånger. För det blev inte bra. Det blev inflammerat. Och opererade henne 3 gånger. Hemskt. Fruktansvärt. Men sen efter det så blev hon liksom inte riktigt sig själv. Hon hade problem med att hon blev kissnödig på nätterna. Precis som jag. Behövde gå ut och kissa. Kunde ligga i soffan och kissa på sig. Så långt har det inte gått för mig ännu. Men man vet ju aldrig. Vi ska alla den vägen vandra. Vi börjar våra liv i blöja och fosterställning. Och vi ska avsluta våra liv så kanske också. Så vi tog bort henne 2016. Ja, hörni, det här med djur. Ja. Det är ju så fantastiskt att tycka om djur. Jag är så glad att jag tycker om djur. Jag är så glad att jag tycker om djur. Jag är så glad att jag tycker om musik. Att jag tycker om mat. Att jag tycker om glass. Tänk vad tråkigt om man inte tyckte om glass. Eller? Den godaste glassen jag vet. Vet ni vad det är? Piggelin. Jag tycker egentligen inte om så mycket så här gräddiga glassar. Jag vill ju äta glass när jag är varm. Och då tycker jag att det blir liksom för mastigt på något vis. Av att äta en, jag vill ta en sandwich då till exempel. En sandwich kan man ju äta när man är lite hungrig. Men att äta den för att svalka ner sig. Det tycker inte jag riktigt funkar. Man blir ju mer törstig av en sån. Alltså jag tycker inte om att äta glass och bli mer törstig än jag var innan av det. Så jag tycker Piggelin är så himla gott. Sen tycker jag även om så ananasplitt, päronsplitt, kalippo. Det tycker jag också om. Iglo kan man få tag i ibland. Men Piggelin, det är min bästa. Vad har du för favoritglass? Och på vilket sätt äter du glass? Tycker du om glass överhuvudtaget förresten? Alla gör ju inte det. Tycker det är fint att lägga på lite skimmer så här bara på inre delen av locket. Och jag tycker inte man behöver göra en cut crease för det. Utan det blir ju som en cut crease fast mjukare. Jag tycker det är fint med lite mjukare sådär. Är det någon som ska åka utomlands i sommar då? Har ni för semesterplaner? Vi ska vara hemma, försöka komma i ordning. Vi ska vara ute vid stugan lite grann om det är fint väder. Vi ska göra lite dagsutflykter. Vi tänkte vi skulle åka på en liten roadtrip till Värmland kanske. Jag tycker om att åka på dagsutflykter.
Då behöver jag inte hålla på och packa någonting och planera så mycket. Och just med tanke på kaniner och sådär. Behöver inte ha någon som ser efter dem, utan man bara tar det man behöver för dagen. Och sen så kommer man hem på kvällen och kan duscha och krypa ner i sin egen säng. Det är fantastiskt tycker jag. Jag förstår inte hur jag kunde bli så här hemmakär av att vara hemma mycket. Det här kom ju under pandemin för mig. Det här att jag tyckte så mycket om att vara hemma. Och även om det då var som det var i förra boendet. Ja, tyckte väldigt mycket om att vara hemma. Och den där känslan blir ju inte svagare nu när vi bor här. Man skulle ju kunna tro att det skulle bli tvärtom då. Att man hade ett jättestort behov att umgås med människor. Och alltså där, jag säger bara det, nej. Jag skulle inte tro det. Är det någon som känner igen sig i det? Och jag vet inte, jag har nog blivit lite tråkig så här. Under pandemin och så här efteråt. Att jag... Ja, men låt säga att man är sugen på ett glas vin. Förut. Då skulle ju jag lätt ha frågat någon kompis om vi skulle gå ut och sätta oss på en uteservering på stan. Men idag bara, ja men då sätter jag mig på balkongen med glas vin. Det går bra att sitta själv. Eller så ringer jag någon. Väldigt, väldigt, väldigt ofta så dricker jag inte något vin. Jag har blivit dålig på att dricka vin måste jag säga. Kanske lite grann så påverkar det att Victoria bor här på heltid. Att hon flyttar ju hit i augusti. Så, men hon har nästan bott här ett år nu. På heltid. Det är klart det påverkar. Förut var det ju mer så att ja, men varannan vecka då var hon sin pappa. Och att jag var singel blev mer tydligt då. Det blir inte det nu eftersom jag inte är själv. Men jag tänker där också. Allting har ju sin tid, eller hur? Man ska inte göra någonting som man inte vill. Alltså vill jag nu hellre vara hemma på min balkong med Victoria. Hellre än att sitta på en bar på stan. Då gör jag det. Va? Det är det här jag har behov av just nu. Eller? Så tänker jag i alla fall. Känns som att den här videon kommer jag inte heller klippa så himla mycket. Jag ägnar alldeles för mycket tid åt att klippa mina videor. Klippa bort dumma saker som jag säger, men... Tyckte inte jag sa så jättemycket dumt i den här videon. Hoppas ni tycker om den här typen av video. Vad är det för typ av video då? Ja, men en video när jag sitter upp, småpratar och gör mig i ordning. Kanske inte prata så jättemycket om produkterna. Det finns ju liksom olika typer av videor man kan göra. Att göra som en tutorial, ja men då behöver jag ju vara väldigt fokuserad på varför jag lägger vissa skuggor där och där. Men en sån här video när jag bara sätter mig och gör mig i ordning, den behöver jag inte planera någonting. Alltså jag hade ju inte ens planerat vilken typ av
ögonskuggspalett jag skulle använda. Och ändå så går det väldigt bra att göra det. Visar jag upp lite produkter som jag har köpt, då behöver jag inte planera alls. Det är bara att öppna ett paket. jag tror så här i alla fall. Jag själv trivs ju att titta på kanaler med en blandning av lite allt möjligt. De personer som jag tycker om att titta på, det är sådana personer som jag gillar, som jag tycker om. Spelar ingen roll vad de gör för någonting, så tittar jag i alla fall på deras videor. Ja, är jag klar nu eller? Jag tror det, va? Inte att det är jättemycket koll, måste jag säga. Ni som har tittat ända hit nu då, gör gärna en emoji med något djur som ni har haft. Eller haft en relation till. Ni kanske har varit hundvakt. Ni kanske tycker om en viss typ av djur. Alltså jag älskar ju elefanter och änder. De har en fin familjekänsla och de lever tillsammans, trogna, sida vid sida, hela livet. Och när någon dör så sörjer de den. Och... väldigt fina djur. Jag skulle vilja ha en elefant. Väldigt fina djur. Och änder tycker jag är så söta. De är så harmlösa. De är så snälla. Finns ju inget ont i en and. Ja, ute vid stugan där så kommer ju alltid någon mamma and där på sommaren och visar upp sina ungar. Kommer hon in i stugan och vill hon ha någonting att äta. Kan hon få lite majs eller lite havregryn eller inte bröd. Kan du få änglavingar? Men tack för att ni hängde med mig idag. Jättemysigt. Och sköt om er. Ha det så jättebra. Gör någonting som är riktigt, riktigt, riktigt roligt idag. Någonting som får dig att skratta. Och som får ditt hjärta att ta ett glädjeskutt idag. Sköt om dig och så ses vi nästa gång. Hej då! Så där har vi tagit en ny uppkörning. Lycka till! Ja, är det korttidsparkering där? Okej. Det är bra att de har rörelsedetektorer här nere så att det inte står och lyser i onödan, eller hur? Ser bra ut. Nu ska vi se här, nu är finalen här. Lite akta så att du åker lite fortkörning. Perfekt! Grattis, du fick körkortet för att köra tvättmaskiner. Ja. Nu får du alltid tvätta efter det här. Nu är det biotime. Helt rätt, Elsa. Klart man ska snacksa i soffan. Hon tyckte jättemycket om den. Det tipset fick vi från Lennon the Bundy. Vad glad ut. Vad var det här för roligt? Och det är ju bara hö. Ja. Ett salladsblad och sen två basilikablad.